Året var 1916. Vi befinner oss utanför Sydamerikas kust i Stilla havet. Skeppet Pacifico går för full maskin, och unge Evert står förut och tajtar en tamp till ett solsegel som skyddar lasten. Evert hade glömt en sak. Han skulle ju ha one hand for the captain and one hand for the soul, men han är båda händerna för kapten. Tampen brast. Han tappade taget föll baklänges. Ut över däck och ner mot havets yta. Det var sju meter ner till ytan, och hans korta 15-åriga liv gick revy framför ögonen. Ändå kom lille Evert på och kom ihåg att man skulle simma bort från propellrarna, för det hade kaptenen berättat för dem. Simma bort från propellrarna om ni trillar i vattnet! Evert hade tur den här dagen, för uppe på däck så står hans bästa vän Valdemar och har sett alltihop. Han ropar, Man overboard! Två man sprang ut, fick tag på en livboj och kastade den i vattnet. Linan löpte ut, och på den här tiden så band man fast bojarna, så bojen hängde bakom båten. och Evert missade bojen. Kapten bestämde sig för att vända skeppet. Och, det var inte säkert att man gjorde detta med tanke på väder och vind. Det tog en timme att vända det, och när de kom tillbaka så låg Evert och trampade vatten. Det simmade hajar runt omkring honom, och när, han, när de fick i livräddningsbåten och fick upp honom med hjälp av en livboj var han överlycklig. Det Evert inte visste om! Det var att 50 år senare så skulle hans son Leif Forström starta en liten plastfabrik i hemmet i Fristad. Det var produktion i garaget. Det var tillskärning, lager och leverans från och Alla verktyg och grejer gjordes i hobbyrummet jämte pannans tank. De hade... Bara ett litet problem, och det var att en kille som hette Christian var jag, föddes det här året med kolik. Eh, farsan kom dock på en liten bra idé, så han satte mig i en babysitter. Som jag var ju tyst i den. Så kopplade han en motor till den och den till kompressorn, och då gungade den. Och jag var tyst, så att de kunde producera i lugn och ro. Det farfar Evert inte visste heller var att tio år ytterligare senare, 1976, så skulle Leif Forsström köpa, alltså köpa en produktion av livborgar. Så Jag och min bror vi var väldigt exalterade över att pappa skulle börja tillverka livbojar. Eh, han köpte det av en man som skulle eh, sälja sin verksamhet och gå i pension. Han dog tyvärr kort tid efter. och... Eh, det blev inte så mycket kunskap som pappa fick av att när han köpte de här grejerna, så han fick börja om från början och lära sig allting om den här nya produktion, det nya produktionssättet som det fanns lite experiment gjorda kring. Vi såg inte mycket av farsan den tiden. Men bojen den blev en fantastisk boj. Vi gör det igen idag, 40 år senare. Vi har gjort massor av bojar varje år. och vi räddade ungefär mellan... 10-12 liv per år. Vi är väldigt stolta att ha trygg som kund, och eh, vi kämpar på för att rädda flera liv med vår Så. Tack, kapten, för att du faktiskt vände båten och plockade upp vår farfar Evert! Som en hyllning så har vi faktiskt tagit fram en, en handgjord livbåt och ett varumärke. Som heter Evert 1916 Om du vill så kan du gå in på evert1916.se och läsa lite om historien och se vår hyllningslivboj. Tack för att du lyssnade på den här berättelsen!